Tjena, tjena, tjena. Nu är det Leif-Ivan på tråden här och nu ska jag ta hela den här presentationen själv av denna vackra skapelse vi har här. Det här är så spännande så klockorna stannar. Den här bilen, det är ju som ni ser en 1959 års Cadillac Eldorado Biarritz. Och den här bilen, den har den häftigaste historia av alla Biarritzer i världen. Och det finns allting på internet och man kan googla fram. Och just den här bilen jag sitter bredvid här, den såldes ny hösten 1958. Som ni vet så kom ju alltid årsmodellerna på hösten. Och hösten 58, den beställdes och köptes ny i Australien. Första ägaren, den var alltså Persian Sand, levereras den. Den hade även den var trippel Persian Sand. Persian Sand topp, bil, inredning. Och den här bilen var ju då från början, jag har bilder av den från Australien, och den var högerstyrd. Och på 60-talet så finns det även bilder på internet om den här bilen. De lackade den tyvärr röd, den förra ägaren, nej det var andra ägaren som lackade den röd. Men sedan mera, den beställdes kan jag väl berätta, så just den här bilen den har ju softclose trunk och som allihopa, den har extra, den har all utrustning man kan drömma om. Men extra som inte alla har, det är air condition, det är cruise control. Ja, men sen är det allt annat, automatisk avbländning och den var ju utrustad ny med luftfjädring såklart. Luftfjädring vet ju ni alla som har haft sådana här Biarritz. Jag har haft många Biarritz. Jag är ju the Cadillac man egentligen jag själv. Och jag hatar luftfjädring original. Det är bara jävla pain in ass. Så den här bilen är satt nu. Den här bilen res ju ner då för det 15-20 år sedan, jag kommer inte ihåg exakt, men då rev man ner den i små smulor, man byggde om den till vänsterstyrd, man lackade om den, man fixade den. Bilen här är superrenoverad, frame-off renoverad kan man säga, allt är ju renoverat då, men dock 20 år sedan. Och Så att den är återställd i original. Och den har, den här bilen, varför jag berättar så mycket om den här bilen, det är därför att nu ska någon av er tittare, Biarritz älskare, få möjlighet redan ikväll att köpa den här bilen, för att den ska läggas ut på worldofclassics.se. Klickar man på salesavdelningen så kommer ni att hitta den här framåt. Om någon timme så har Tony lagt ut den, det är han som jobbar med de annonserna. Och då kommer den att biläggas filmen här också, ni hinner se filmen. Och sen får ni köpa den och jag kan lova att jag kommer att sätta ett, eller vi säger jag, vi kommer att sätta ett, ja, förhållandevis lågt pris på den här. Den är värt mycket mer. Då kan jag berätta så här, under kommer vi att lägga ut bilder också. Den är jättefin under och bilen är, jag har haft gått igenom den på lyft överallt, en nytt avgassystem, ny tank, bla bla bla. Nya stötdämpare, nya fjädrar när man har byggt bort luftsystemet. Men luftfjädringssystemet, kompressorn sitter på plats. De här luftfjädringsgrejerna, de har jag kvar i en kartong. Så man kan återställa den till luftfjädring, men det skulle inte jag rekommendera, men det kan man göra. Eller alternativt sätta en modern luftfjädring. Men bilen är kalas under och som sagt var rostfri. Jättefin. Nåväl. Kromet, jag kan ju visa lite grann här. Vi kan väl börja här med de vackra fenorna och kolla här linjerna. Så ja, och så de här strutarna är ju inte original, men de är ju kromade nu då. Det är jättesnyggt va. Och kromet, om man säger kofångare, de här listerna, allting är perfekt. Det är alltså jättefint, det är klass 5 av 5. Och sen har vi även här då, nu har jag
fuska lite så jag satt reservnyckeln här, kolla. Nu går den upp här, så. Här är ju gjort av Trimshop. Har jag köpt faktiskt av Johan Hellsten i Östersund. En komplett ny bagagerumsinredning som vi har monterat här faktiskt så sent som i natt. Och det är nytt och fint reservhjul och en extra gummimatta Cadillac där som... och jag har domkraften kvar och allting som ska återställas här inne. Men du ser, eller ni ser ju att bilen är absolut kalas. Och titta, så suger det så fint igen han. Och lacken är jättefin. Jag har hittat, det kan vi väl lika gärna berätta. Jag har hittat en liten plupp som att något har stött i här. Det är en liten grej bara. Enda skavanken jag har hittat i alla fall. Hardbotarna är fina. Inredningen, titta här. Här är, kolla. Helt fantastiskt. Vilken passform. Helt rostfritt och fint. Och inredningen är jättefin. Det är ju, glömde jag ju säga också, det här är ju bucket seat. Här är en liten buckla också på kromen. Så det finns någon sån här grej, men den kommer vara så billig. Titta instrumentbrädan. I en jättefin bräda då i Persian sand. Helrattring. Allting är jättefint. Det finns en stereo i här i hans fack också om man vill. Och nej, men den är så jävla fin. Vi var ute och ragga i söndags i Stockholm med han. Det var så jävla kul. Bilen går som en ny bil. Helt fantastiskt. Och ja, det verkar funka allting till de här backljusen funkar. Nu skryter jag lite extra för att det här är ju min grej och jag älskar den här. Vi har två Biarritz 59, en Eldorado Seville 59. Vi har en Broken 59, jag ser 62 59. Så vi har mycket Cadillac 59. Och varför? Jo, för att jag älskar dem. 59 60 är min grej då. Men så här fint är det här allting. Centrallås givetvis också. Det hade man elektriska centrallås 1959. Rätt fina Eldorado-kapslar. Och än en gång. Allting är, det mesta är jättefint. Kromet fram. Outstanding. Det är alltså. Ja, allt krom överhuvudtaget. Allt är perfekt och mer därtill. Och under huven, det är ju länge sedan renoveringen, men han, här ser man allting, här är kompressorn sitter i, det är samma apparat som servostyrningen. Vi har cruisekontrollen där, vi har airconditionpumpen där, vi har, det är väl, vänta ska du få se här nu, man har, jag tror att den här har man bytt till. Ja, hör du, det måste jag titta. Det här är, nej, det är för fan sixpack. Det sitter original sixpacket på den, ja. Jag har haft någon man har haft bytt ut till sån här vanlig förgasare och insug. Men den här är på rätt sätt. Och... så ska vi stänga försiktigt igen. Titta vad fint allting stämmer. Så. Alla linjer, alla springor. Jag är ju en, ja, låt säga, nörd på såna här bilar. Och den är jättefin. Andra sidan är lika fin. Titta här lite snabbt. Det är, ska man vara riktigt gnällig och klaga. Så har däcksidorna, den vita, har några skador. Men spritt språngande nya sådana däck ska sättas på måndag. Jag har beställt däcken. Lite riktar någon rostfri lista åker man på. Bilen är inte 1000%, men 900. Men ni får komma och titta på den om ni är intresserade. Och jag kommer att, som sagt var,
lägga ut den till ett kalaspris. Och så här ser den ut här, och där är ett vitt glas, plastglas där borta. Så, ja, det är helt, ja, om jag nu ska få svära, så är den jävligt fin och vacker och snygg. Och ja, den som köper den här, det blir en lycklig, lycklig Eldorado Berits ägare. Och det blir en glädje för mig att få leverera den. Då vill jag vara med. Och ja, skulle gissa, förhoppningsvis, eller vi vet inte, men jag tror att man missar inte. Det här tillfället finns ju aldrig någonsin mer, med en mer spännande bil, med mer dokumentation och skriverier och historia. Det är fantastiskt kul det också, va? Det är inte bara en bil vilken som helst, utan det här är speciellt. Den har till och med ett, fan hette den, har fått ett eget smeknamn som jag har glömt bort, men det kan jag berätta sen till er. Men hörni, nu jävlar, nu är det dags här att gå för mig och ta ett glas rödvin. Min doktor har sagt, sluta aldrig Leif Ivan och dricka rödvin. Det måste man göra varje dag. Men om jag ska skryta om det, så är det 47% mindre risk att få hjärtinfarkt och stroke. Så hade jag druckit rödvin 7 dagar i veckan från början, hade jag aldrig åkt ut för sådana grejer. Men idag mår jag bra, knäna är lite bättre, men det är lite knorrig knäna, och det har väl att göra med övervikt och utslitna. Jag har jobbat hårt. Men nåväl. Nu har ni fått en berättelse om en av världens mest populära bilar, Eldorado Biarritz. Så njut av filmen, njut sen av alla bilder på hemsidan när ni klickar på sales, och titta på alla andra Cadillacs och bilar, och vi har mycket fina bilar. Och som ni vet så kör vi ju öppet World of Classic Museet. Vi har förlängt, vi tänkte köra till sista augusti, men vi kör varje sommar. Vi kör sommar öppet maj, juni, juli, augusti, september. Så 5 månader per år får ni komma som och turista och titta på alla bilar. Men sen har vi öppet resten av året, ju Tony här. Så försäljningen kommer ju bara öppen helt och hållet. Så att, och då kan man ju titta. Jag har mycket, mycket nytt i museet. Jag tror jag 40 nya neonskyltar. Mycket nya skyltar, mycket ändrat, så att det är ett levande museum, och mycket bilar är redan utbytt. Och ja, min son Tony då, som ni normalt sett brukar få se utom idag, han är ju en av Sveriges näst bästa bilförsäljare. Den bästa lyssnar ni på just nu. Så ja, nu ska jag gå och ta vin och inte tråka ut er mer, utan nu har jag fått berätta om min drömbil. Och som kan bli någon av ers. Så jag säger bara, ha en trevlig helg, framförallt fredag kväll. Och jag säger bara, skål snart och rock and roll. Hej från mig.